börja med en liten historia. För 3 veckor sedan så ringde jag till ett företag i den här kommunen, ett serviceföretag. För jag hade lite tankar och idéer, saker jag inte var riktigt nöjd med. Jag hamnade på kundtjänst, hos en dam som försökte göra sitt bästa men insåg snabbt att jag ville nog prata med chefen. Så jag hamnade hos chefen och jag hade pratat med chefen ett tag, så säger han till mig så här: nej, är du, nu tycker jag du har pratat tillräckligt. Hoppsan, sa. Någon som vill veta vilket företag det var? Jag säger det i slutet. Företag som kommunen bör titta på. Jag ska prata med om service och bemötande. Men vad jag ville inleda var med också att kundupplevelsen är det viktiga. Bemötande är en upplevelse i alla led. Var vi än är, vem vi än träffar, så är det en upplevelse. Jag heter alltså Pia Kjellqvist. Är fortfarande egentligen utbildningschef på Systembolaget, men på väg att trappa av därifrån. Och numera vd på Henkol. Och vår vision är att vi ska digitalisera hela nötköttsbranschen. Det är en sån här liten i Europa. Så det är en sån här litet företag som ska bli så här stort. Jag har en bakgrund. Jag är lärare egentligen i botten. Men det kanske var någon som frågade mig nu. Du ska flytta in till kommunen. Kan du inte börja jobba på skolan? Jag tror inte det. Jag tror inte jag skulle ha tålamod med elever om jag ska vara ärlig. Varken för skolan eller för elevernas skull. Jag har jobbat som vd på ett dotterbolag till apoteket, ett utbildningsbolag. Jag har alltså varit med om 2 olika resor kan man säga. Den vägen som Apoteket AB valde att säljas ut. Var med på hela den resan som vd för deras utbildningsbolag. Med alla utbildningar och skänkte bort alla utbildningar till alla aktörer. Och sedan varit utbildningschef i 5 år på Systembolaget och varit med om den resan vi har gjort. Inte hela resan, men en del av den resan vi har gjort till där vi är idag. Och det är det jag tänkte skulle berätta för er om också. Jag har lite styrelseuppdrag, lite mentorsuppdrag fortfarande så här så kvar. Men alltså lämnat Stockholm. Egentligen är jag här uppifrån, så att jag bara flytta hem igen. Egentligen började hela resan för många år sedan med så kallad mutskandalen. Någon som kommer ihåg den? Det var massor med folk inom Systembolaget som hade haft sina egna små affärer i butikerna och skyltat varor efter vad de fick för resor av leverantörer och så vidare. Där uppdagades, och då tog Anitra Sten, som då var vd, ett beslut om att nej, det här, nu längre ner i smutsen kan vi inte komma. Vi hade en opinionsindex på ungefär 42% då av svenska folket som ville att Systembolaget ska vara kvar. Idag är det något bättre, som jag kommer komma till. Och det, ni har ju pratat om det själv, det här med långsiktighet. Det finns alltså inga genvägar till ett hållbart företag. Vi jobbar på Systembolaget med 3-årsplaner, strategiska 3-årsplaner. Vi jobbar med fokusområden i dessa. Vi har 4 framgångsfaktorer på varje strategisk plan. Och där jobbar vi med fokusområden. Så vi fokuserar på olika delar. Och varje år har vi då uttag från den strategiska planen. Vi jobbar med scenarioplanering. Om ifall att det här händer, hur skulle det? För att hitta det scenario som är mest tydligt att gå in och göra aktiviteter på. Så det är ett väldigt gediget arbete med den här strategiska planen vi har. Det är säkert många av er som jobbar så, men jag har jobbat många förut. Jag har också jobbat i resebranschen i 15 år som marknadschef på fritidsresor. Jag kan säga att jag har aldrig jobbat i ett företag som har så otroligt strategiskt och väldigt utstakat hur alla jobbar från topp till botten med det här. I varje 3-årsperiod har vi gjort uttag. Det börjar med att företagsledningen drar upp de stora penseldragen. Sen har varje enhetschef eller områdeschef delaktighet att få ner det till, och ta ner det till sina butikschefer. Våra butikschefer har enormt stor frihet att testa, att träna och att försöka bidra till att skicka tillbaka upp. Det här funkar inte. Och vi har också valt att driva hela vårt förändringsarbete genom våra chefer. All förändring sker genom våra chefer. De är otroligt viktiga i hela det arbetet när det gäller att
få ut och komma med synpunkter. Och det innebär ju också att vi måste ha chefer som är dedikerade sitt jobb, som älskar sitt jobb. Också haft en stor omsättning av chefer under de första åren. Men ska man jobba på Systembolaget så ska man älska sitt jobb och man ska brinna för vårt uppdrag. Och det tänkte jag... Här är vårt uppdrag. Ni kan läsa, ni kanske vet, ni kanske kan det här. Ja. Alltså jag brukar säga så här att vi är detaljhandeln tvärtom. Ni som jobbar i detaljhandeln vet hur man skyltar upp för att man ska handla så mycket som möjligt. Man ska driva kunderna i vissa led för att mjölken gärna längst in. För då har man gått igenom allt och ska ut igen. För mjölk måste ju man alltid ha. Vi arbetar tvärtom. För oss gäller att se till att våra kundvarv är så informativa som möjligt. Men att det inte driver mer försäljning. För det jobbar vi inte med. Det finns säkert många här som sitter och önskar. Vad är det där kalla vinet på sommar och rosévinet vid kassadiskarna så jag kan ta med mig när jag går? Den frågan kommer nästan alltid när man är ute. Det är bara no, no, no. För det ingår inte i vårt uppdrag. Vi ska inte driva någon form av försäljning. Det känns väldigt konstigt, men så är det. Har ni sett vår reklamfilm? Mm. Där är lite grann vad vi står för. Jag hade en upplevelse för... Också när jag hade börjat på Systembolaget så blir man som utbildningschef blir man ju nerringd av konsulter som vill sälja tjänster. Och då ringde den kille till mig och sa så här: du, jag har varit in runt i era butiker och jag tror jag vet hur ni ska lyckas bättre sälja mer. Och jag trodde det var ett skämt. Jag sa, men vet du vem du har ringt till? Ja, jag har ringt till Systembolaget. Men jag tror ni kan lyckas mycket bättre och få mer driv i era butiker. Jag kan tala om, han fick inte jobbet. Jag bad honom läsa på sin läxa. Det här styr hela vår verksamhet, vår vision och våra värderingar. Och ett samhälle med alkoholdrycker som njuts med omsorg och hälsan så att ingen tar skada. Vi har ett otroligt socialt, stort socialt engagemang på företaget. Vår vd Magdalena är engagerad i BRIS och ute på många studiebesök när det gäller att titta på alkoholens skadeverkningar. Vi har också ett stort forskningsbidrag som vi lämnar pengar till forskningen för alkoholskadeverkan. Så att det är mycket så vi jobbar. Vår företagskultur kan vi säga, den byggs i mötet mellan ledare och medarbetare. Vi säger att där byggs företagskulturen. Och det är viktigt att den får byggas där, för det är där det skapar energi. Att driva våra affärer vidare. Och vi också, jag vet att jag pratade med någon här om inkludering förut. Vi jobbar jättemycket med att jobba med inkludering, respekt för människor. Och vi har också i alla våra butiker, snart hoppas jag att vi lyckas anställa personer med som inte har kommit in i arbetslivet med utanförskap. Det är obligatoriskt att de butiker som kan ska kunna göra det. Också viktigt i våra värderingar. Omtänksamma, kunniga, inspirerade. Vi har också pratat väldigt mycket i våra företag om lojalitet. Att vi som jobbar i företag ska vara lojala med företaget. Och ja, det kommer också lite automatiskt när man jobbar med det vi gör. Att man brinner för vårt uppdrag och tycker det är intressant. Det här lojaliteten ska prägla såväl ledarskapet som medarbetarskapet. Och det är inte lätt. Jag menar, det är 5000 medarbetare. Visst funkar inte hela vägen ut, men det är viktigt att vi pratar om det hela vägen. Och vi jobbar, jag ska komma till det senare, hur vi jobbar med alla dessa 5000 medarbetare för att fånga kraften i dem framöver. Jag kan lite grann ska vi tala om vårt. Det här är egentligen vad det uppdraget innebär. Begränsa tillgänglighet, antal butiker, öppettider, försäljningsregler. Kommer ni ihåg när Systembolaget började ha lördagsöppet? Det är inte så många år sedan faktiskt vi gör det. Vi försöker anpassa våra öppettider till de stora, när vi ligger i de stora köpcentra så mycket som möjligt. Men vi har aldrig söndagsöppet och vi stänger alltid senast klockan 16 på lördagar.
Jag var på en föreläsare, vi hade en föreläsare en gång, en kille som jag kommer inte ihåg namnet, men han jobbar väldigt mycket med Fryshuset i Stockholm. Han inledde hela den här föreläsningen och säga att tack Systembolaget för att ni har stängt på söndagar. Hade inte ni haft det så hade min mamma supit ihjäl sig. För då, de dagarna fick hon inte tag i alkohol i alla fall, då kunde hon få en dag. Och det tar hjärtat när man hör det där. Då, vi satt, jag tror vi var 500 chefer som satt och lyssnade. Jag tror vi alla hade en tår i ögat när han berättade sin story. Då kände man, ja men vi fyller en viktig funktion. Och det driver oss otroligt mycket. Vi har ingen vinstmaximering eller merförsäljning. Väldigt konstigt att man kommer från näringslivet. Så jag var vd för det dotterbolaget apoteket i samband med försäljningen. Där bara drevs av vinst till slutet. Blev väldigt värdet tvärtom man kom in här. Men märkesneutralitet. Också väldigt intressant. Vi får inte rekommendera några speciella märken. Det var ju det som hela mutskandalen handlade om egentligen. Jag hade en person som dök på mig faktiskt i Grebbestad. Här förra sommaren så kom han och sa så här, men du jobbar väl på Systembolaget? Ja. Jag importerar portugisiska viner och de är jättebra. Skulle inte du och jag kunna äta middag en kväll så kan vi diskutera det här? Så jag tror inte att det är aktuellt. Vi har i 436 butiker runt om i landet. Nu måste jag läsa väldigt mycket innan till här. Vi har kundtjänst, telefon, mail, Facebook och chatt. Där vi syns. Vi har på våran kundtjänst, vi får ju väldigt mycket frågor, väldigt mycket roliga frågor. Vi hade en fråga för ett tag sedan. Hur många liter whisky går det i ett badkar? Allt möjligt får vi in. Och de får svar på sina frågor. Jag kommer inte ihåg det. Om någon frågar mig så kommer jag inte ihåg hur många det var. Vi har också, inom 24 timmar ska alla få svar via mail. Jag hade en diskussion med SJ för ett tag sedan. De hade 10 arbetsdagar på sig innan svara. Och då sitter deras vd i vår styrelse, så det var lite intressant. Vi har drygt 120 miljoner kundbesök om året. Och alla kundbesök är unika. Vi har 27 miljoner besök på systembolag.se. Vi har Twitter, vi har samhällskontakter, vi har press. Vi jobbar mycket med Twitter just nu. Vi har drygt 470 ombud på mindre orter och landsbygd. Som bara det är en helt egen organisation. Som jag sa förut, 5000 anställda runt om i landet. Vi omsätter 27 miljarder svenska kronor per år. Vi har 500 aktiva leverantörer som levererar vin och sprit till oss. Och vi har drygt 18 000 artiklar i vårt sortiment. Så det är ett logistikföretag också på hög nivå kan jag säga. Men vi ska prata om förändring. Det var lite bakgrund. Vi ska prata om förändringsresan. Allt började med ett strategiskt beslut. Och det var att vi ställde om våra butiker för några år sedan till från över disk. Det kommer ni ihåg. Man fick ställa sig i kö och man stod alltid i fel kö. Till självbetjäning. Då såg vi att kundnöjdheten steg. Men vi hade bara 430 butiker att ställa om. Vad skulle vi jobba med sen då? Skulle vi vara nöjda sen? Och varför ska vi bli bättre när vi redan då var bra? Och varför ska vi anstränga oss när vi är ett företag? Det finns ingen annan att gå till. Vi kan ju sitta där och vara hur otrevliga som helst. Det måste ju ändå komma och handla hos oss. Men det är just därför att vi är så måna om vårt uppdrag och vi tror att Systembolaget behövs, eller vi vet att Systembolaget behövs, och därför är det väldigt viktigt att svenska folket gillar Systembolaget, för det också ger oss cred att vi får vara kvar. Jag har suttit på så många middagar i mitt privatliv och försvarat Systembolaget när man framåt småtimmarna tycker, ja men du, allvarligt talat, ska vi verkligen ha Systembolaget? Ska det inte det bättre om man släpper det här fri? Och så börjar man ta den här diskussionen. Och de sista åren har det faktiskt inte varit så mycket. Det har skett någonting med Systembolaget. Men vi vill fortsätta göra samhällsnytta. Och därför är det här otroligt viktigt. Vi har valt en strategi att utveckla det goda kundmötet via det goda ledarskapet. Vi har jobbat otroligt mycket med våra chefer. Och vi har samlat kraft i en gemensam målbild. Och det började 2012, som ni ser, ni ska se, får se lite hur det har sett ut under tiden.
Och då hade företagsledningen gett organisationen och medarbetarna fullt mandat att driva det här. Det här jobbades med överallt i varenda butik. Vi hade stort ledarmöte, vi hade medarbetarmöte i hela Sverige där vi, företagsledningen var ute och pratade med alla om hur viktigt det här var. Alla har haft möjlighet att påverka. Vi har haft olika workshops i butikerna. Vi har haft olika workshops runt om i de olika områdena runt om i landet. Vi har samlat best practice som vi har samlat in via chattar och på vårt intranät för att lära oss av varandra hela tiden. Det här med best practice har varit otroligt bra att jobba med, för man har lärt sig hela tiden av varandra. Och de möten vi har haft är ledare, det är medarbetare, ledare, det är medarbetare som träffas utan ledare för att fånga upp tankarna som finns. Jag kom in 2012, där kom jag in i det här arbetet på Systembolaget. Och det är ju så, som vi alla vet, att det som du, jag tror du var lite inne på med kundmätningar, det, vi bestämmer ju inte själva hur bra vi är. Vi kan tro att vi är jättebra och så vi säger, men vi vet, vi är superbra på det här. Nej, vi vet ingenting, för det är våra kunder som avgör det. Och det är så viktigt att det speglar våra medarbetare. Även om du tror att du är kompetent och bra, det är jättebra. Men får du inte ut och inte kan lära ut det till någon, då är vi inte bra på det. Det är hela tiden våra kunder. Så vi har valt att jobba här tillsammans med våra kunder mot målet. Vi har fokusgrupper med våra kunder i olika åldersgrupper för att titta vad har de olika åldersgrupperna för behov. Hur ska vi möta dem på bästa sätt? Och vi har hela tiden haft våra kunder. Vi har gjort kundenkäter, vi gör fortfarande hela våran. Vi har NKI, nöjd kundindex, kommer till det också sen, där vi varje månad mäter vad våra kunder tycker och bryter ner det på butiksnivå. Alla butiker sitter och väntar på det här. Alla vill vara med. Det är ju väldigt många delar. Det ska ju vara en lönsam butik och det ska ju gå bra. Det är flera delar. Men det är kunderna som avgör hur bra vi är. Att leverera värde till kunden. Vi har som en målbild, kan jag säga, en imponerad kund. Det är den målbilden vi lever efter i Systembolaget. Om jag i mitt jobb ska göra någonting, så ska jag veta att det bidrar till en imponerad kund. Om inte det bidrar till en imponerad kund, då ska jag inte göra det. Och det där sitter i huvudet på alla oss som jobbar där. Det är bara det som gäller. Vi ska imponera våra kunder. Och vi ska leverera ett värde. Det här diskuteras jättemycket i butikerna på kvällar, på kvällsmöten och annat. Hur levererar vi ett värde? Vem bestämmer att vi levererar? Vad är ett värde? Det diskuterar ni säkert också runt om. Vad är ett värde? När levererar vi ett värde? Och den diskussionen är helt pågående hela tiden hos oss. Så här började vi någonstans. Vi avgör själva hur bra vi är. Eller kunden avgör hur bra vi är. Hur vet vi vad våra kunder tycker? Och hur vet vi att vi ständigt förbättrar oss? Jag tycker en punkt här som jag tycker är viktig, det är ledarskap med ansvar för min del eller ledarskap med ansvar för helheten. Och jag kan tänka mig många av era, och framför kommunen också. Det finns många olika delar med massor med chefer. Det finns kommunala bolag, det finns samarbetspartner. Det är väldigt lätt att man hamnar, jag ansvarar för min del och så ansvarar du för din del. Och så får vi se. Jag hade en diskussion, jag är ordförande, jag har haft en sån samhällsförening. Jag hade en diskussion med Tanum Hamnar häromdagen. Där vi gick och stod nere vid hamnplanen i Haftensund och sa att Trafikverket slutar här. Och så går kommunens gräns där och här är vårat jobb. Ja, men vi behöver samarbeta. Jag säger inte att vi inte gör det, men det är väldigt viktigt. Det där har vi... Som chef på Systembolaget så är det absolut obligatoriskt att ansvara för helheten. Jag får inte göra någonting utan att veta att jag har bjudit in mina kollegor. För att inte bara säga att men nu har jag gjort min del som chef. Jag levererar ju bra resultat, det räknas inte. Hur bidrar jag till helheten? Jag mäts på hur jag bidrar till helheten. Så den där ska jag medskick till att lyckas att ansvara för helheten som ledare.
Och jag öppnar upp till diskussioner med chefskollegor och andra, oavsett vilken del man har. En sak till som har präglat oss väldigt mycket är det här ordet tillit. Att lita på varandra. Att lita på någon annan. Jag brukar ha som målsättning att jag litar på alla personer till motsatsen är bevisad. Jag litar på alla som jobbar med mig till motsatsen är bevisad. Då blir det lite svårt att jobba med en person som kommer in och säger jag litar inte på någonting förrän du har bevisat exakt vad du kan. Och de personerna vill vi inte ha. Vi vill ha personer som har tillit till varandra. Och man vet ju också att får vi tillit, har våra medarbetare tillit till sina chefer och vi har tillit till dem. Ja, då växer det inspiration och det är då kreativiteten skapas. Om man vågar. Men har du en chef där du inte vågar säga till eller chefen har en attityd som inte skapar. Nej, det skapar ingen kreativitet. Och det där har vi jobbat med våra chefer otroligt mycket. Så det är en del i vår framgång till lite. Jag vet inte om det syns eller det gör det faktiskt syns bättre. Nu står jag fel här kände jag på filmen där. Alla de här komponenterna måste vara på plats. Och vi hade väldigt bra. Vi hade en unik vision. Vi hade passionerade ledare. Det kände vi att där var vi. Alla ville vara med. Men sen skulle vi bygga alla byggstenar. För att komma till hur ser vi ut? Uniformerna. Hela den vägen. Rollbeskrivningar. Kompetenser som ska till. Kompetensträd har vi skapat. Vad behöver jag för kompetens för att klara mitt jobb? Allt det där. Alla de tilläggen. Plus träning har vi kommit. Och nu är vi lite borta för den där raden. Nu är vi inne på våra kraften i våra medarbetare här. Men där har vi väldigt konkret byggt det här. Och i alla delar så har det legat kompetensutveckling, erfarenhetsutbyte för att ha samma målbild och samma bild vi delar. Så det har varit en viktig del. Och sen också varje målgång vi gör, varje strategisk plan, servicepriser, allting. Vi har inställningar, det är startsträckan för någonting nytt. Det är bara, då startar vi något nytt. Så varje målgång är en ny startlinje. Också viktigt här att använda goda ambassadörer, att folk gillar oss. Och att våra medarbetare tycker det är kul att jobba. Det är de som sprider det här vidare. Även folk som slutar hos oss. Det vet vi ju alla som sitter här med företag. Hur viktigt det är att man gör ett gott avslut. Så man får ambassadörerna som pratar gott om en. Också viktigt att ha rätt medarbetare. Under den här resan har varit väldigt stor omsättning i butiksleden. Det är det fortfarande men inte lika stor. Därför att du måste ha rätt inställning för att vilja ge service. Du måste stråla när våra kunder kommer in. Du måste tycka ditt jobb är det roligaste som finns. Det gör man inte varje dag. Det låter naturligtvis överdrivet. Men du ska ha intention att det här älskar jag att göra. Och våra medarbetare älskar att göra sitt jobb. Vi har i våra butiker runt om arkitekter, ingenjörer. Alla som har valt att jobba på Systembolaget för de har ett otroligt intresse. Det kan vara franska viner, det kan vara whisky, det kan vara konjak. Och vi har ju ett utbildningsorganisation runt det här som är otroligt stor för att se att hela tiden kompetensutveckla och vara bäst på det vi gör. Jag pratar på här. Ni får gärna fråga i slutet sen tror jag blir bra om ni tar lite frågor. Samla på er nu så kan ni sitta och suga på alla frågor ni har. Så behöver inte slänga ut dem i luften. Kompetens och lärande, där är ju lite då min del. Min del i det hela har varit, jag har suttit med i ledningen för hur vi har plockat fram de här strategiska besluten. Och vilken kompetens och hur vi ska lära ut det här. Det har varit min roll i det hela. Vi har jobbat jättemycket att lära oss i vardagen. Lärare i skolan, 70-20-10 är väl någonting som kanske ni många har hört talas om. Hur vi lär oss. Jag ska förklara vad det är om inte alla. Alltså lärandet i sig själv, 10% av det vi lär ska vara i utbildningsrum, i klassal eller på konferenser. Så här. 20% lär vi oss i sociala nätverk. När vi nätverkar med varandra mellan områden, mellan butik. 70% lär vi oss i vardagen. Och så bygger vi hela vår kompetensutveckling.
Det är jätteviktigt att jag tror inte, ska man jobba med service och bemötande och beteende, det går inte att gå på utbildning. Man kan inte sitta i en skolsal och lära sig. Det är ett beteende, så man måste ha en beteende att man vilja ha med det här. Man kan göra en check, säg hej till kunden. Titta kunden i ögonen. Men det är ju inte där det sitter. Det är ju det själen det sitter. Och då måste vi jobba med det i vardagen. Vi har otroligt duktiga säljare ute hos oss i våra butiker. Vi har startat en... många gånger gör man managementutbildningar på ledare. Man har ledare som går stora i IHM och IFL. Vi skapar stora program för ledarna. Vi införde för 2 år sedan stora program, långa program för de bästa säljarna, för de bästa ambassadörerna, de bästa i kundmötet. Där vi tillsammans med företagsledningen och Handelshögskolan i Stockholm satte ett program som vi plockade ut. De fick söka, det var en ansökan med intervjuer. 10 personer runt om i Sverige som var våra verkliga brinnande krafter i det här. Att under 1 år ha ett uppdrag för företagsledningen på projekt att göra för att förflytta vår syn på kundmötet ännu ett steg. Och att också bli ambassadörerna. Så de är nu 10 ute i landet och berättar hur de har gjort och hur de har gjort. Nu kommer nästa steg, nu startar vi nästa där vi bygger på det här för att få de här ambassadörerna. För det här med service och beteende, det sitter inte på pappret. Våra strategier och tankar sitter här, men beteendet finns ute hos våra medarbetare. Och det är där vi börjar jobba med nu. Nu kom ju den här bilden Niklas skulle berätta om hur de jobbar i butikerna. Det här, man jobbar mycket i butikerna med att hela tiden... Vi har ju olika typer av kunder. Ni vet ju själva när ni kommer in i butikerna. Ibland vet man precis vad man ska ha, bara gå fram och ta. Ibland vill man ha råd och ibland strosar man runt lite och ser, finns det någonting? Och det gäller också att man i butikerna diskuterar det här. Hur jobbar vi med alla olika kunder? Och hur, jag hoppas att det syns också när ni kommer ut att ni blir bemötta på ett bra sätt utifrån det behovet ni har. I Stockholm har de haft, och även på andra ställen där de står räcker över korgarna när man kommer in i butiken. Och det fick vi jättemycket kritik för. Ni vill ju inte sälja mer, här delar ni ut korgar, ska jag fylla den här korgen? Men vi gör det fortfarande, och så får man fylla korgen med så mycket man vill. Det är en gest som vi tycker är lite service. Apropå det här med lärande då, vår syn på lärande. Vi jobbar mycket med ett lärande baserat. Hela den här resan har baserat på ett lärande som jobbar med kollegor emellan och baserat på erfarenhet vi har med oss in. Den enda egentliga utbildningen vi har på det hela, det är vår introduktion. Det är då det börjar. Så vi har introduktioner för medarbetare i butik och vi har introduktioner för medarbetare på HK och för chefer. Där är det enda vi har som egentligen är en utbildning. Det andra är ett sätt att jobba, en strategi, ett tänk att jobba som våra chefer leder ut i vardagen. Det har varit jätteviktigt för mig när jag var med i det här att inte bygga något hus med massor med utbildningar som man ska förnya. Utan det händer så mycket. Så de som hänger med är ju våra chefer ute i vardagen. Vi jobbar mycket före, under och efter. Det är heller inget nytt. Alla våra träffar, oavsett om det är ledarträffar eller medarbetarträffar eller workshop, eller så har vi en uppgift före som går ut en vecka, 2 veckor innan som alla ska göra. Sen jobbar vi under mötet och sen har vi alltid efter uppgifter. Vi tittar nu på hur att digitalisera hela före, under och efterprocessen. Hur man kan jobba med coaching via digitala medel. Det finns företag som jobbar med det. Och dialog, återkoppling, reflektion är heller ingenting. Och sen träna, träna, träna. Och den här. Alla känner på systembolaget i den här spiralen. Det är så vi jobbar. Och vi har också mantra för att det här, det är att bli så bra jag kan. Alla har vi olika förutsättningar, men jag ska bli så bra jag kan. Bättre och bättre för kunden. Sen finns det något som bland oss chefer som har spridit sig. Och det är att vi ska göra varandra framgångsrika.
jobbar mycket med att hjälpa varandra. Det här låter som lite halleluja, men vi jobbar faktiskt här. Jag hörde själv när jag stod och berättade. Men vi jobbar väldigt mycket som är att göra varandra framgångsrika. Att hjälpa till så att det blir bra för våra kunder. Det här ska alla kunder veta om att vi har. Apropå att skapa förväntningar. Så här ska det kännas att möta oss. Det här är helt nytt från och med i år, framtaget nu. Vi har reviderat den en hel del. Om framgångsfaktorerna det jag beskrev förut, berättar om vad vi ska göra, så är ju kundlöftet ett tydligt hur. Så här gör vi det i butiken. Vi skiljer ofta på vad och hur, eller alltid på vad och hur. Det här sätter vi upp, kommer ha suttit uppe vid kassorna, kommer komma upp i kassorna igen, så att när du som kund kommer in så ska du veta, det här kan du förvänta dig av oss. Det är för att veta att ja, kaxa till oss lite grann och tala om att därför finns vi till. Det som vi ändrar är lite grann, vi har försökt att fokusera mer på utifrån och in i det här. Vi jobbade lite, kan förut hade vi till exempel, du ska alltid kunna lära dig något nytt hos oss. Nu har vi, du ska alltid kunna ta del av vår kunskap. Det är lite flytta fokus, vem är, vems ögon är det vi har på oss hela tiden. Implementeringen av detta kundmötet då, det finns ju naturligtvis en gedigen plan för det. Målet är att under 2016 ska alla ha bekantat sig med det här. Känna till, vara uppdaterade på att vi har förändrat det. Under 2017 så kommer vi träna på det här kundlöftet ute i butikerna. Då är det så att vi hjälper till pedagogiskt att bygga upp träningsmaterial. Och det är egentligen vår roll på kompetensutvecklingsdelen. Vi hjälper till med material och träningsmaterial och stöd i hur medarbetarna ska jobba med det. 2018 är att vi ska kunna mäta att vi har levererat på det här kundlöftet. Och 2019 så ska vi förfina, utvärda och flytta det framåt till nästa steg. Så det finns en tydlig plan hur det här ska landa. Är det jag själv? Vi har valt en systematik med hela vår förändringsresa på Systembolaget. En enda systematik. Vi jobbar genom våra chefer. Jag har sagt det förut och säger det. Det är våra ledare som driver förändring. Det är ingen annan. Börjar i vårt företagsledning som sen ramlade ner hela vägen med exakt samma utbildningar. Och det är jätteviktigt att börja att alla signar in på det här så att man är med. Och det är naturligtvis kopplat till våra strategiska plan. Jag ska visa lite grann hur det såg ut under 2010 till 2012, där den resan startades här. Då hade vi jobbat så, vi hade chefens år, vi hade medarbetarens år och sen hade vi resultat och leverans. Varje kvartal är inbokat precis på vad vi ska göra, vilka uttag vi ska göra på vi har temamöten där vi regelbundet tar upp våra förflyttningar. Det här var en jätteresa som alla gjorde på hela Systembolaget. Det här fortsätter naturligtvis, men det här är ett exempel på hur vi jobbar. Som alla chefer känner till. Det finns ingen chef som inte ska hjälpa till. Sen har vi det här, involvera och engagera. Vi bygger utifrån de som kan mest om kund. Och vem är det? Det är våra medarbetare i butik. Då startar vi någonting som heter akvarier. Akvarierna gick ut på att alla butiker fick möjlighet att bara testa. Kom en idé till din chef och testa. Idag ska jag hjälpa alla kunder med packen på sig. Ja, men gör det då. Testa, vad får du för reaktion då? Eller idag ska jag säga hej till alla våra kunder som kommer in eller bemötande på något sätt. Alla hade små akvarier. Och så tittade man på hur gick det? Var det bra? Ska vi fortsätta? Och det var en kreativitet utan dess like ute i våra butiker. Vi hade en tjej i någon butik i landet som sjöng när de kunderna gick ut. Alltså det var hela sträckan. Men allt var tillåtet så länge det gagnade våra kunder.
Och det blev ju en otrolig kreativitet ute i landet för alla medarbetare. Många roliga förslag. Vi hade en hel tavla på väggen på huvudkontoret med alla förslag och alla galna idéer man hade gjort. Jättekul. Man pratar fortfarande om det här. Det här var 2012, 2013. Man pratar fortfarande om akvarierna och vill ha tillbaka dem. Man får göra akvarierna när man vill. Det är ingen som säger att man inte får. Men det blev i och med att vi samlade in allting för att ta in erfarenheterna. Men inte provsmakning. Provsmakning ingår. Alkoholfritt går jättebra. Det är också en fråga man får om Systembolaget. Har ni personalrabatt? Nej. Jag har inte personalrabatt. Det vore väldigt konstigt. Det är väldigt, det vet ju alla som jobbar inom kommunen också, att det är väldigt hårt hållet vad man får göra och inte göra. Däremot bjuder vi gärna på alkoholfritt i butikerna. Så det hoppas jag att det har blivit med Grebbestånd någon gång. Har ni inte det så ska jag, tyvärr inte Niklas här nu, så jag kommer ge honom uppmaningen. Men vi brukar ändå och då ta fram det vi alkoholfria sortimentet bjuder på. Men det andra tror jag skulle bli lite tidningsskriverier. Det tar lång tid att bygga upp ett starkt varumärke, men det går väldigt fort att rasera det. Så att vi håller nog borta för det. Träning, träning, träning. Ja, det här, vi har jobbat med träning hela och tränar våra kundmuskler. Vi har en mätmetod i medarbetarundersökningsmetod på Systembolaget som heter Agerus. Känner ni till den? Nej. Det är ett annat sätt att mäta hur nöjdheten hos medarbetare och medarbetare mår. Ett mer modernt sätt tycker jag, som har jobbat med gamla medarbetarundersökningar också. Agerus jobbar väldigt mycket, det är mer framåtlutad för att ta tag i vad är det som vi behöver jobba med. Vi jobbar, det mäter vill, vet, kan, får i alla led. Vad vill jag göra, vad kan jag göra, vad får jag göra, vad vet jag, vad har jag för kunskap. Vi jobbar på teamnivå och mäter på teamnivå och vi mäter på individnivå. De traditionella medarbetarundersökningarna är ofta att en gång om året så gör vi så här, ja men det var väl bra och det var hyfsat bra som chef. Ja okej, lite sämre i år. Det här är inte så här, utan det här är ett, när vi har gjort det, vi gör en stor årlig mätning, sen är det upp till varje chef och användare så ofta man vill för att mäta förändringar i sin egen lilla organisation. Vilket innebär att jag, när jag har gjort en förändring hos mig, så kan jag gå ut och göra en sån här mätning och se vad händer nu. Så att det blir ett sätt att jobba med. Det blir inte något resultat proaktivt. Det blir ett sätt så här. Här är vi nu. Hur kan vi jobba med det här framåt? Vad som har varit lågt hos oss, det är ju fåret. Jag ska lova att det har funnits många får stående och hängande på stolar. Jag pratar om får alltså. Det första jag fick var ett stort får när jag började. Jag fattar ingenting. Därför man vill så mycket. Man kan jättemycket. Våra medarbetare kan jättemycket. De vill väldigt mycket. De vet väldigt mycket. Men får man då? Var ligger mandatet? Vad får jag göra? Vad får jag inte göra? Och det är det här vi ska försöka jobba med nu i nästa strategiska plan. Det är att få medarbetare känna, ja du får. Det är okej. Okay. Vi måste skapa tillit och mandatet att man får göra. Du behöver inte fråga din chef först, det är okej. Okay. Vi har våra ramar, det räcker så. Vartannat år har vi ett ledamöte där 500 chefer träffas, stort ledamöte. Och härifrån drivs då aktiviteterna ner till butiker, till medarbetare. Med konkreta uppgifter och aktiviteter som ska göras. Kom. Så här ser den modell vi jobbar med. Ledarutveckling, medarbetarutveckling, verksamhetsutveckling och imponerade kunder. För vi får inte glömma allt det här att vi behöver också vara väldigt affärsmässiga. Våra chefer behöver vara affärsmässiga för att kunna driva en butik. Det är ju inte så att vi driver en förlustaffär. Det ska ju faktiskt ge ett resultat. I den här bygger vi också då kompetensutvecklingen som vi har byggt upp i varje del för att stötta det här. Sen vår syn på ledarskapet ska jag ta. Den här är också något som alla chefer ska känna till. Utifrån denna pyramid bygger vi också all kompetensutveckling. Den första delen är introduktionen. Där ligger introduktionen på våra medarbetare. Sen jobbar vi med hur vi lär ut och hur vi lär av varandra.
Och sen jobbar vi med hela tiden att förbättra och bli bättre och bättre i våra tre ben i vår ledarroll. Den här finns med överallt det vi gör. Så jag kan lägga på, jag kan lägga skikt av utbildningar här och kompetensutvecklingsdelar som finns i den här sen. Men det tänker jag inte göra för det tar för lång tid. Ja, vi är bra när våra kunder säger att vi är det. Vi har ett nöjd kundindex 2016 på 84%. 84% av alla våra kunder är nöjda med systemet, är nöjda. Och vi hade, jag tror vi hade förra året, om vi hade 83,5%. Nu går det, vi kan inte bli bättre. Alltså och ändå lyckas vi hela tiden ta det här steget. Och jag tror att det är nyckeln i det här att vi jobbar så genom våra chefer och medarbetare. Det är där man drivs mot det här. Sen ser ni också den lilla bilden där bredvid. Vi fick ju även i år Service Score. Service Score vann vi första pris för femte året i rad. Och då pratar vi med statligt monopolföretag. Vi fick det femte året i rad. Och det är folkets röst. Det är svenska folket som röstar fram det här. Jag kan visa hur... Jag var ju tvungen att ta med mig den här. Så hur det ser ut. Den var ju tvungen. Systembolaget ligger absolut topp 10. Första plats för femte året i rad. Och där ser vi de andra som ligger. Det här är detaljhandelsföretag som ni förstår. Det känns ganska skönt att jobba på Apoteket AB också som ligger på den här listan. Vi är otroligt stolta över det här. Vi trodde aldrig att vi skulle få det i år igen. Men det blir svårare för varje år. Nu börjar jobbet. Hur behåller vi det här då? Vad gör vi i nästa steg? De här orden sas. Det här kan ni läsa själva. Det här orden sas angående när vi fick det. Och jag tror att mycket av framgång sitter i systematiken. Det är systematiskt byggt alltihopa. Det är ingen ad hoc-lösning eller så, ja, i år gör vi så. Nej, men det gick inte så bra. Vi tar en annan grej nästa år. Ja, men nu jobbar vi nu ska Stockholm bli bäst. Eller nu jobbar vi bara via våra chefer i år. Det är inte så det fungerar. Det här startade 2010, 2011, 2012. Då började hela resan. Där vi är nu. Och vi är ju som sagt väldigt... Men det tar ju inte slut, det var som jag sa förut. Varje målgång, det här var en ny startlinje. Och nu har vi en ny strategisk plan 2017-2020. Så jag tänkte bara skulle visa korthet lite grann hur det ser ut. Här är trenderna vi jobbar efter. Vi ser en trend med bekvämlighet, hälsa, vägledning, njutning, tillhörighet. Öka tillgänglighet. Här är saker som också ser som trender som är viktigt. Sen ser man också då att konsumtionen för unga under 18 år har gått ner. Under 18 år har gått ner. Ganska betydligt. Sen vet man inte om det finns annat som istället. Men det, när det gäller alkohol, drycker så har gått ner. Sen ser vi att dryckesfrekvensen för konsumtion av vuxna har gått upp. Vi dricker oftare. Lite mindre men oftare. Vi har attityden till att dricka oss berusade. Den är lägre. Det är inte helt okej. Däremot attityden till vardagsdrickande gått upp. Och det tror jag vi alla kan känna av. Det är lätt man tar ett glas vin. Det kanske inte var likadant för 5-6 år sedan. Tillgänglighet har ökat. Våra stora konkurrenter är ju näthandeln. Naturligtvis. Där vi har många diskussioner och även juridiska diskussioner hur det här kan gå till och vad som ska skada. Vi hade ju en stor grej i Stockholm här för några år sedan där Lidl hade packade sina matkassar och sen hade de vinbeställning ut och levererade på parkeringsplatsen. Konsekvenserna av det var ju liksom vi förlorade den rättegången kan jag säga eller den. Men konsekvenserna blev att Systembolaget ligger inte bredvid en Lidl-butik. Vem är det mest nytta för att skada för vet jag inte, men det här är ett beslut vi har tagit just av en sån anledning. Alkohol i media syns ju mer. Det var någon som berättade att du kom in med annons och frågade vad finns det här? Som har stått i, all den här reklamen. Det är många gånger man kommer med annonsen och säger ni har gjort reklam. Har ni det här vinet? Alla boxar,
vinreklam i tidningar. Men det är den här vi använder oss. Och sen har vi den stora grejen som kommer vara under 2017-2020. Det är kraften i 5000. Vilka effekter vill vi uppnå av det? Jo, vi vill ha ett ökat engagemang och delaktighet av alla våra medarbetare. Vi vill ha en gruppeffektivitet. Vi vill att teamen i butiken ska leverera mer än bara individen. Vi vill att teamen ska byggas starka i butiken och kunna skapa ett kundmöte. Och vi vill ha starkare personligt ledarskap. Att leda. Vi har jobbat mycket med, nästa steg i ledarskapet är, kan jag säga, vi har jobbat mycket med det traditionella ledarskapet. 2016 startade vi ett program där vi bygger ledarskapet på djupet. Vi tittar på var och ens förutsättningar att bli en bra ledare. Jag kan ju titta på det så här, men varför är inte du lika engagerad i jobbet som jag? Du kanske har andra delar eller jobbar med andra saker som är viktiga. Vi måste ta fram det så vi inte skapar en för ensidig ledarskap. Så det började 2016 med att vi jobbade med varje chef på individnivå, varje företagsledning på individnivå. Sen har varenda butikschef i hela Sverige jobbat på individnivå, jobbat med sig själv personligen. Hur ska jag, vad ska jag göra för att bli bättre chef och kunna hjälpa mina medarbetare? Det är inte klart än, men vi har haft 2 år nu, 2015-2016 börjar vi och så 2017 fortsätter det här. Och nu är det våra medarbetares tur. Nu är det där kraften ska finnas. Sen kommer vi naturligtvis jobba med olika möten. Vi har en ny hemsida. Vi har anpassat på Twitter, Facebook som jag sa förut. Våra kundförfrågningar. Sen ska jag ge en liten teaser så. Här är en koncept i det vi har. Vi ska bli världens mest omtyckta fackhandel för alkoholdryck. Och vi pratar om världens mest omtyckta. Vi tycker det är lite kaxigt själva kan jag säga. Men ja, som ser ni delar, vad är det vi behöver göra? Det är, vi har världens, det är, vi är något att vara stolta över. Vi får förfrågningar runt om från många länder. Vi har studiebesök från många länder som tittar på hur vi jobbar. Så den där ligger nu på bordet för att knådas på. Sen kommer naturligtvis lite statistik. Så här har det sett ut. Och då kan man säga att senaste opinionsindex är då den mäter om svenska folket vill behålla Systembolaget, om man är positiv till Systembolaget. Ni ser här 02 var under 50, var till och med under 50%. Sista som kom nu bara för några veckor sedan var 79%. Och det är också en fantastisk resa att ha gjort den. Företagsbarometern, så vi högst förtroende i hela Sverige, ibland myndigheter och företag. Man litar på Systembolaget. Och jag tror att det ligger lite grann att vi lyckas förmedla värden för svenska folket som man själv vill stå för. Och vi har lyckats förmedla dem. Och vi kan också balansera vår myndighetsdel med vårt värdskap, apropå värdskap, en del. Och den är viktig. Att man har den balansen. För vi är dock ett bolag som har väldigt strikta regler. Men vi har ett värdskap som sticker ut. Och då kan vi också stå för myndighetsdelen. Ja, så ser den ut. Och jag vill än en gång då påminna om det här. Så fråga inte efter kylt vin på Systembolaget, snälla. Det finns en anledning att vi har vad vi har. Ja, tack så mycket för det. Jag hoppas att ni har fått en liten bild om vilken resa vi har gjort. Är det några som funderar på några frågor? Jag tänker på det när man anställer ny personal. Jag vet att ICA har ju redan, om man får ny personal så får man ju en uppdrag på data som man kan göra hemma. Till exempel service. Så det tar kanske 45 minuter och så nästa lönespel så 45 minuter betalt på det. Mm. Hur arbetar ni med nya kunder? Med nya medarbetare? Ja, inom 3 månader från kunder tar vi... Ja, kundperspektiv. Vi har så här att inom 3 månader från du börjar så ska du ha gått en 2,5 dags introduktion.
som sker på Skarpö, oftast ute i, det här gäller inte sommaranställda kan jag säga, för då har vi lite en annan process, där du ska få våra visioner, våra värderingar, våra säljregler inom 3 månader. Inom 6 månader så ska du ha gjort en digital resa, men det är också följs upp och checkas av digitalt att du har gjort det. Och sen har din, får du en mentor när du börjar. Så du har en som följer dig hela vägen och levererar att du ska. Och gäller våra chefer så finns det ett program för dem också. Men alltid inom 3 månader från du sätter in dig fot så ska du ha fått en ordentlig grundutbildning för att skapa gemenskapen. Jag tror att det är viktigt att man träffas. Jag har en väldigt, alltså en fråga jag funderar på jättelänge. Kör! Det är så kul att du är. Kör! Jag funderar på, hur jobbar du, och det är kanske väldigt passant, hur jobbar du med era mest frekventa kunder? Det är de som kommer 5 över 10 måndag morgon. Mm. Jobbar man någonting med form att kanske inte springa fram på starkrörelsedisken utan kanske prova en IPA eller Alltså den där, alltså vi har ju dels den, de som kommer och kanske redan är påverkade när de kommer och du vet att de kommer, nu kommer de igen och sen så har de, och vi får ju inte sälja till påverkade, nej, bara den det. Resan. Men sen påverkar man naturligtvis och pratar med, socialt med dem och man lär sig ganska snabbt vad de har för bakgrund, varför de kommer. Nu skulle egentligen Niklas svara på det här med, men jag vet att vi har träning för hur man möter kunder på de här. Vi har också träning det finns ju en del föräldrar som kommer in med småbarn. Regelbundet där man misstänker. Hur jobbar vi med dem? Vi jobbar med polisen. Till exempel om vi ser personer som inte ska handla med handlar. Och går ut, men man försöker inte forma hela sitt konsumtionsmönster liksom och pröva nya varor? Jo, det gör man lite grann. Men det har ju det med märkesneutraliteten. Ja, då blir det ju lätt alkoholfritt eller kanske något med svagare alkoholdryck. Så att man pratar nog mycket med dem för att stå. Men många gånger är ju det kunderna, det är ju deras kompis i Systembolaget. Det är ju personal, det lär man ju känna på småorter. Men där får man ju vara väldigt försiktig tycker jag. För jag går och handlar i Grävlestad så kommer in en gammal farbror genom innan dörrarna var i flera år sedan. Så säger hon i kassan, hej, är du här idag igen? Mm. Det är extremt pinsamt det här. Mm. Kanske var där igår igen. Ja, nej, det är jätteviktigt alltså. Det ska vara festivt. Man får ju väldigt noga med, man kan ju vara trevlig. Ja. Och vi har ju, precis, och vi har ju också, alltså vi har ju en stor träning på hur vi avvisar folk i butiken. För det, så det inte blir bråk. Hur man söker upp folk, hur man försöker avleda och leda ut för att det inte ska bli bråk. Och de är så otroligt skickliga våra medarbetare på det där. Ja? Hur får man, jag tänker på ungdomar som står utanför och det var kanske Langning, tänker du på? Ja, att de köper ut ungdomar som studentfest eller någonting. Ja, alltså det där, personalen i butiken är väldigt uppmärksamma på det. Står det ett gäng utanför och en kommer in. Eller står det ett gäng utanför och 2 kommer in varav en har lägg. Då får de inte handla. De hade testat och då hade en kille frågat en mamma med barnvagn. Och hade gått in och köpt ut 2 plastik. Fruktansvärt, fruktansvärt. Det var aktuellt. Ja, nej, men alltså det är klart ett problem och du har ju föräldrar som köper ut till sina barn och du har ju killar som kommer in och vill tjäna extra slant och köper ut några ungdomar som sitter på en bänk, så att det är ett problem. Men hur jobbar ni med det i butiken? Vi jobbar med att reklam, det ser man ju att man inte ska köpa. Men hur jobbas det med i butikerna? Butikerna jobbar med att man har uppmärksamhet på vad som händer utanför. Man försöker, men är det då en fredag eftermiddag eller studentfest så är det väldigt svårt. Det man jobbar med butikerna är att om det är som så att 2 stycken som kommer in och en inte har lägg får man ingen handla. Även för att säga, ja men det är mitt alltihopa. Tveksamt. Men det är först diskussioner i butikerna. Man är uppmärksamma på det. En fråga till. Hur fick ni med era medarbetare på den här resan? För i min värld så är det ganska många som man träffar på som kanske inte är så jätteförändringsbenägna. Nej, men det är det som är, det är därför jag tror just det här systematiken, att det är inte något som säger nu ska vi göra, utan det har skett sedan 2010-2011 helt, och nu är vi 2017, nu är det medarbetarnas, nu drar vi fullt medarbetarna hela vägen. Så att det har tagit tid, och jag kan ta många medarbetare, det är säkert folk som har slutat för de inte har tyckt det här varit jättejobbigt.
Från att ha fått en brun påse levererad över disk till att stå där och vara supertrevlig. Jag jobbade när jag jobbade på apoteket som parallell, så skulle alla våra farmaceuter skulle ju då utbildas i försäljning. Jag menar, då har du gått en femårig utbildning för, i farmaci där du varenda millimeter ska vara rätt eller milligram, annars blir det jättefel. Den resan var jättevärre, för att de har ju inte utbildat säljare. De ska inte sälja. Men här finns en vilja. Det finns en attityd. Jag tror att det smittar av sig också i butiken. Har du en bra chef så smittar det av sig i butikerna. Men det är nu vi ska dra nytta av att den hela resan på små medarbetare. Får vi se. Jo, jag tänkte jätteintressant. Förlåt. Nu sitter vi här för kommunen då och utvecklar det lite till. Och du sa ju nu träna kundmuskeln. Och då tänker jag på den här chefen nu då. Kan du säga, för vi har en del avdelningschefer här nu då. Ge tipsar dem lite på hur vi ska göra. För det måste ju vara något jättekontinuerligt system för hur man jobbar med cheferna så att de kan sprida den här entusiasmen. Ja, alltså det, vi har ju jobbat väldigt, väldigt systematiskt från att grundläggande chefsutbildningar till jag berättade förut, nu jobbar vi med dig som individ som chef. Men det viktigaste har varit att dra nytta av varandra. Att inte tro att jag är ensam i min chefsroll. Utan hela tiden haft ett nätverk, haft kollegor runt omkring och jobba. Men vi har en chefsledarutbildningsprogram i 5 steg som du ska gå igenom innan du kommer in på individnivå. Och det handlar inte om att sitta kurs, utan det handlar om uppgifter du ska göra, kontakter med kollegor du ska ta. Så jag kan inte vara mer än konkret än så, men jag tror att det är jätteviktigt att jobba med varandra och bestämma sig systematiskt. Det här, nu börjar vi och det här vill vi se. Och sen lägga upp planen. För så det var vår framgång att vi gjorde. Yes! Ja, ja. Tar du först. Nej, tar du först. Jo, det var... Du nämnde det förut angående reklam. Mm. Och jag har en tidning som heter Land. Ja. Och det är ju en väldigt bra tidning som jag läser. Diverse grejer. Men det, jag tror jag kan säga utan att 70% av annonseringen är Systembolaget. Nej. Nej. Alltså det är så enormt mycket. Ja, men du pratar om viner. Systembolaget gör... Systembolaget gör absolut ingen reklam för dryck. Nej. Tvärtom. Vi talar om att vi inte ska dricka drycken. Det är våra leverantörer som gör reklamen. Men det är de här annonserna som våra kunder kommer in med och säger, har den här? Har ni det? Är ofattbart mycket. Otroligt mycket, och det är det vi vänder oss mot, att det är så mycket. Men Systembolaget gör aldrig reklam för dryck. Våra reklamfilmer vi har gjort är egentligen att vi är butiken annorlunda. Det är ju lite dubbel... Jag förstår att man blöder. Det är ju inte den enda. Det är många som kommer in med oss. Det här är kundvänligare och annonsering ökar... Jättemycket. Men det är inte vi som annonserar. Det är våra leverantörer. Nej. För det är ju också så att våra det som säljs i butiken är baserat på vad som köps. Vilket gör att vissa leverantörer har också då det skickar folk att köpa väldigt mycket. Så det ser vi också. Så att det finns ju ett spel i det här. Elsie. Samarbete mellan. Mellan på annonsering? Nej, absolut inte. Absolut inte. Det är väldigt strikta regler vad som gäller och vad vi har på. Vi jobbar mycket med våra leverantörer, men det finns en väldigt strikt regel. Ja. Tror ni att nätförsäljningen är liksom en smyg privatisering av försäljning? Ja, alltså det finns ju ett problem med nätförsäljning som vi inte sticker under stol med. Vi jobbar ju mycket med våra jurister, sitter ju mycket och granskar alla dessa kundklubbar och vinklubbar som finns. Det är en konkurrent till oss, och det är därför det är därför vi jobbar så mycket med vårt bemötande. För vi kan ju jobba med vårt bemötande och vara trevliga och ge råd och vara kunniga. Men visst är det ett problem. Som monopol, eller känner ni att ni är hotade av EU? För det var en diskussion för några år. Nej, det är vi inte idag. Inte när vi bara tillfälligt. Nej, inte som det ser ut idag, utan tvärtom. EU använder oss som ett föredömligt exempel.
på hur vi har lyckats bygga upp här. Så idag är Magdalena, vår vd, var nere i EU och pratade här för något halvår sedan, tror jag det var. Så att det finns inte i dagsläget. Om det inte kommer in andra krafter, finns det inte. Så var det en fråga till där. Jag funderar lite på det här med mångfaldsarbete och inkluderingsarbete. Ja. Om du kan ta lite kort. Ja, alltså vi har, det var jag nämnde ju förr, vi jobbar väldigt mycket med inkludering. Vi har fokuserat man får ju välja fokusområde där också. Man kan ju inte göra allt på en gång. Men vi har fokusområden nu naturligtvis på att få in andra kompetenser från andra länder, utländsk härkomst. Men också sådana som har svårt att komma in på arbetsmarknaden i Sverige. Jag är inte den bästa att dra allt där, men jag kan rekommendera er allihopa att gå in på LinkedIn och adda in Systembolaget som följer den. Där bland annat vår HR-direktör Tobias berättar jättemycket om inkludering där. Vi berättar mycket om vår ledarutveckling, berättar mycket om våra tankar framåt. Så att adda till Systembolaget på LinkedIn så får du mycket information. Men vill du veta mer så kan jag naturligtvis. Jag har ju det, men jag är inte bäst på det. Mm. Allt klart? Vad bra. Tack så mycket då. Signerad av Aleka, till och med, om världsarvet och utställningen här. Ja, det är en berättelse om människorna som levde i Tolmen för 3000 år sedan i sagoformat, men bygger på arkeologiska kunskaper och fakta och fyllning. Och vad spännande. Tack så jättemycket. Fast det är bra när vi är här idag. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Tack. Ja, jättespännande. Verkligen, får jag se. Vi kan ta med oss mycket, ja, tror jag. Men jag ska egentligen bara göra så här att jag tackar så jättemycket för att ni kom hit idag. Och så fortsätter vi arbeta tillsammans. Och så är det några frågor eller att du har något inspel när du har läst detta i lugn och ro, så är det bara till att mejla till mig eller Elinor eller Elisabeth. Och det är förnamn.efternamn och så tanum.se. Så kör försiktigt hem. Ja. Oj, oj, oj. Bra. Är det någon som vill veta mer så finns min mailadress på det här som kommer gå ut de här bilderna. Ja, bra. Tack snälla. Tack.